Du måste stå rakt. Du är så jävla feg. Och jag går tappa luften. Nej. Ja, du tappar ändå luften. Jag halkar. Ja! Men jag ska sparka en till. Vilket tack inte en du måste Du kommer inte få ont. Du lutar ju bakåt. Akta min mobil, din jävla Hoppa på honom. Nej, nej! Nu kommer inte jag få sparka. Vänta, jag kommer inte få sparka. Ställ upp. får ändå inte. Jo! Nej, ingen Ställ luft. dig upp! Det fanns ingen Det luft. blir inte värre. Jag har ingen luft. Hörru, det blir inte värre. Nej, men... Tobbe, CP, du sparkar med namn då. Han sparkar mig. Hörru. Nej. Slå, jag slår. Jag ska bara slå. Nej, du ska inte slå. Jag har ingen luft. Så här. Enkel.